Hej. Shit, hur toppar man det där? Ja, och jag är egentligen här för jag fick ett Facebook-mess, ni vet, igår från min kompis Jens som bara, Anna, jag ska presentera på prolog. Kan inte du trycka igång filmen? Och ni vet, ja, men jag är snäll och min kompis är snäll och man bara, okej. Okay, alltså, han kommer från någon teatermänniskor som ska göra någon typ av interaktiv sci-fi-grej och ja, men formexperiment, pepp. Vi ska försöka få in live och något interaktiv. Ah, ja, det är väl lovvärt. Så här, kul. Ah, sent igår kväll. Anna, filmen är 4 minuter lång. Visa hälften. Och jag bara, men så här, det är jättemycket snygga filmer här. Och han är på Kung Fu SM och det är ju fantastiskt. Men jag tror inte riktigt att han har... Så jag bara, okej, hur ska jag rädda det här? Så jag tänker så här, jag kan väl bara berätta vad det här är från deras egen hemsida. Så. Och då, dit kan ni också gå och hitta den här filmen och se 4 minuter om ni får känning för detta. Och det här är alltså, man ses ikväll, en kväll i Stockholm i mars klockan 19 står det. Och det står, för Sverige i rymden, en interaktiv scenkonstupplevelse med inslag av teater, live och soundwalk. Det börjar mitt i vårt vardagsverklighet och tar dig successivt längre och längre ut i utkattnade av den. Under en kväll kryddad med sci-fi och konspiration guidas du via bland annat ljudinstallationer, möten, pussel, film och kanske ett och annat spår av brödsmulor mot avslöjandet av verkligheten. Så som vi känner den. Så att ja, känner man att sånt här är kul och vill lära sig mer av det, och det är ett gäng teatermänniskor som gör något sorts interaktivt, de gillar teater men vill göra något nytt. Peppen, gå in på För Sverige i rymden, se om ni kan leta upp trailern. Jag misslyckades med detta. Ni kan också gå in på deras Facebook-sida och skriva peppigt. Jag vill se trailern. Så. Och så får ni göra detta. Ska vi se. Här är en del av trailern. Jag snabbspolar.